måndag idag. Hoppas att ni alla mår bra. Jag mår bra, jag har haft en lugn dag idag. Idag har jag på mig, jag vet inte om ni har sett den här outfiten, men följer ni mig på Instagram så har ni ju sett det. I alla fall den här snygga toppen från det australiensiska nya märket. Jag vet ju aldrig hur man uttalar märken typ, men jag säger på svenska då Decol Sport. Ja, den är i alla fall grå, väldigt ljusgrå, jättefin. Men krage, väldigt härligt material. Och sen är det även dessa ridbyxorna till. Väldigt snygga med den här fina märket. Väldigt skön också. Och sen min väst från Horse Online. Hello Callio. Ja, jag ska i alla fall rida. Så att jag har mockat alltihopa som ni såg. Och ja, ska väl egentligen börja borsta nu. I couldn't see with how close I was. It's not hard to find if your grip is loose enough. How lucky to be by your side, to feel your stare. Sick as a dog, I run my hands through your hair. Äntligen fått mina skär också i paketet. De har varit på slipning så att nu är alla tre skären tillbaka. Och jag kommer nog att ta och klippa snart för att Elise, hon är liksom, alltså fått ändå ganska mycket päls. Och på något sätt, det gjorde jag förra året nämligen. Som jag inte kommer göra i år. Det var att jag väntade rätt länge på att klippa första gången för att jag ville att det skulle växa ut ordentligt och tänkte då att om jag klipper så pass sent så kommer det inte det växa ut lika snabbt. Men alltså jag upplever inte att det blev någon skillnad och det var bara jobbigare att klippa när hon hade så mycket päls. Så nu ska jag klippa faktiskt en månad tidigare tänkte jag. För förra året tror jag att jag klippte sen någon gång i mitten på oktober så att hon var så här riktigt lurvig ett tag. Så nu tänker jag att jag ska klippa lite tidigare. Så att jag slipper det och att man dessutom, när det ändå är så pass varmt att man kan bada dem, låta dem torka och sen liksom klippa samma dag. Så det tänker jag. Så ibland kan, alltså öronhåret, öronpälsen, pälsen i öronen växa så jäkla fort. Jag brukar ändå så här trimma. Liksom lite på utsidan ganska ofta. Och så helt plötsligt så är det liksom en tuss som bara står rätt ut. Så man bara, var kom den ifrån liksom? Likadant med, alltså ni vet den här lilla stubben ovanför. Ja, vid nackstycket som man klipper bort. Den kan också vara helt plötsligt där efter typ en vecka. Har liksom vuxit ut. Man bara, ja. Hästar måste ha sjukt bra hårväxt eller något. Så. Duktig tjej. Gud vad jag inte är van vid att se mig i den här hjälmen längre. Det är sjukt för att när jag köpte min samkild och blev bekväm med den så började jag liksom typ inse att den här hjälmen, oj, passar verkligen inte mitt huvud eller min huvudform. Så att ja, vad är det med dig? Vi är i alla fall ute och promenerar lite.
innan vi ska sitta upp. Lis har... Oj. Har brak från... Nej gud. Lägg av. Har brak från Kingsland. Fint. Solen är gången. I couldn't see with how close I was. It's not hard to find if your grip is loose enough. How lucky to be by your side to feel your stare. Sick as a dog, I run my hands through your hair. Idag hörni är det inte varmt. Jag ska ta och börja mocka. Så att jag får upp värme lite. Och sen tänkte jag att jag skulle rida inomhus idag. Jag känner att det hade varit lite gött. Men vi tar och mockar på en gång tycker jag. Så att vi kommer igång. Kallio. Hej. Ja, jag har godis med mig idag. Elis? Ja. Slut. Nej. Kallio. Hej. Och Linda? Är det godis? Vad är det godis? Gjort de här två. Nej, sluta. Hej, vad är det godis? Varsågod. Hej, älsklingen. Hej. Åh, du är tröttis. Ja. Du är tröttis. Ja, hej. Hej, Maggi. Vill du också ha en bäst? Ska vi klä på dig? Och rida lite? Lite? Eller vill du sova? Ja, jag vill sova. Jag vill sova.
Du har blivit långhårig. Ja. Det är jättelånghårig. Ja. Vi klipper den istället. Stå här idag. Så nu är vi redo att åka. Lisa är i transporten, jag är i bilen. Så att vi åker till Randaberga. Vi ses där. Vi är som sagt på Randaberga. Och jag har tagit fram lite bommar faktiskt. Och det är samma övning som Jens Fredriksson hade på sin digitala klinik. Om ni inte har sett den så kolla på den, den är skitbra. Så det är 4 galoppbommar då. Så nu 3 språng, 1 språng och 2 språng. Så jag vet inte om man hade exakt den ordningen. Men jag la den så i alla fall. Så det ska vi öva på. Vi ska nu börja rida på bommarna. Och tanken är att jag ska ha en mjuk och avslappnad genom hela serien. Och att hon ska hålla samma galopp. Så att de inte byter i mitten. Och hålla jämna antal galoppsteg. Så det blir ändå bra. Och då är det alltså 2 språng, 1 språng, 3 språng. Så jag tänker att jag ska börja med vänster varv. Jag tror att det kan vara lite enklare åt det hållet. Så tänker jag att vi börjar åt det. Och så ser vi hur det går. I och med att vi bara är bommar på marken så kan vi ju rida igenom den här serien ganska många gånger. Och bara liksom ta en liten paus emellan. Men vi kör nu. Ganska bra tycker jag. Början var lite spänd, men som sagt, bara hon får repetera övningen på rolig så slappnar hon av sen. I början så hade jag lite dålig galopp, så då kände jag liksom att jag inte riktigt nådde fram på ett språng. Så att nu ska jag bara liksom försöka få den här avslappnade galoppen lite framåt. För ibland när jag länger galoppen så kan hon bli lite spänd, så nu vill jag liksom att hon ska kunna länga galoppen och bara liksom avslappnad så att vi kommer fram på det när det är ett galoppsprång bara, för då känns det lite långt hemma. Nu kör vi lite andra varvet. Det var som sagt mycket svårare i höga varvet, för att de 3 bommarna i början kändes superlånga och sen så blev det jättekort i slutet. Så det blev en utmaning. Men sista gången gick det super super bra. Och hela grejen är ju egentligen att jag ska våga låta henne gå fram så pass mycket att hon når på 3 och ändå att hon ska sen lyssna när jag tar en halvhalt. Och det är väl lite det som oftast är problemet, att framåt går bra, men då spänner hon sig lite och när jag tar lite tygen så spänner hon sig ännu mer istället för att liksom, lyssna på hjälpen.
Så att jag är nöjd. Elisa är inte superkondis, så att det får räcka för idag. Men den här övningen kan jag verkligen rekommendera. För att det känns som en sådan övning som är så förberedande för lite större klasser. Att hästen ska komma fram, den kan gå tillbaka, att man liksom är lite reaktionssnabb. Så att den här kommer jag definitivt göra fler gånger, för att den var bra och ändå utmanande liksom. Men nu ska jag skriva av och bygga bort bommarna. Däpple. Däpple. Ja, det vill jag ha. Det vill jag ha. Det vill jag. Gud vad gott det var. Ja. Oj. Hej. Har ni väntat på oss? Hej. Hej. Hello. Ja. Mysigt. Inte så hårt, Kallio. Inte så hårt. Du får inte ta i så hårt när man bits. Okej, allting är klart nu för kvällen. Klockan är snart 7:30, så jag ska ta och släppa ut dem. Och sen så, de kommer inte få liksom kvällsmat riktigt än, men ganska så snart. Jag är också klar i stallet som sagt. Så jag tänker att jag avslutar videon här för denna gången. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Glöm inte att prenumerera och likea videon. Så blir jag jätteglad. Och de här också. Men ni får ha det superbra. Så ses vi. Hejdå.